I Efesierbrevet 3 och 14 säger Paulus, därför vill jag falla på knä inför Fadern. Det där att kalla Gud för far, det återkommer överallt i Nya Testamentet. Jesus använder det, i nästan alla brev används det här uttrycket. Vi kanske inte skulle säga far idag, vi skulle säga förälder. Men tanken är att du är lika beroende av Gud för din existens som du är av dina föräldrar för att du faktiskt finns. Utan Gud kommer någonting helt avgörande fattas. En pusselbit som har med din djupaste identitet att göra. Vem är du? Varför blev du som du blev? Och vad är syftet med ditt liv? För att hitta det behöver du lära känna Gud som är din far. Gud välsigna dig idag.